Och nu har klockan slagit 9 så vi drar igång, tänker jag. Härligt. Jag säger varmt välkomna till det här webbinariet. Hoppas ni har en fin morgon och kanske hunnit fylla på en kopp med kaffe eller te eller annan dryck. Jag heter Rebecca och jobbar på ett företag som heter Learnifier. Och för de av er som är här idag som kanske inte känner till oss så bra, så kan jag bara kort säga att vi är en plattform där företag och organisationer kan skapa utbildningar, träningsprogram, kurser och annat trevligt. Och vi är ett svenskt företag grundat redan 2012. Och idag jobbar vi med ungefär 300 kunder runt om i Norden, men också i resten av världen. Och vi är ju då teknologin, men det är ju våra kunder som faktiskt använder den för att skapa och dela lärande och göra skillnad för människor där ute. Och idag så har vi faktiskt en av de här kunderna på plats, nämligen Sales och Nomics, eller Sales och Nomics, som vi vill lyfta då vi tycker att de har gjort ett väldigt fint arbete med onboarding och träning, och vi tror att det kan inspirera andra. På väldigt kort tid så har de gjort det här, skapat onboarding och träning som hjälper då säljare i det här fallet att snabbt utveckla synsätt och beteenden som leder till framgång. Och de brukar säga själva att ta folk från nya och förvirrade, tror jag det är, till produktiva och lönsamma, vilket jag tycker är en rolig formulering. Vi har 45 minuter på oss idag. Skriv mer än gärna frågor i chatten så ska vi försöka fånga upp dem under det här webbinariet. Och vi spelar in det här, så om ni behöver avvika tidigare eller vill se igen eller dela med andra, så kommer ni ha möjlighet att göra det. Men nu har det faktiskt blivit dags för dagens gäster. Jag säger varmt välkommen till er, Simon och Otto. Tack så mycket. Tack. Stort tack. Och det är väl kanske på sin plats att även vi säger välkomna, och superkul att vi har både lite lyssnare och tittare som ska dras med oss närmsta 25-30 minuterna och lyssna in på hur vi både tänker kring och arbetar med just onboarding utav säljare och säljchefer med Learnifier som plattform. Och mitt namn är Otto Dahlin, jag är vd och medgrundare till Sales & Nomics. Och jag är en multisportande tänkare som älskar mina kunders verksamheter och verkligheter. Det har också gjort mig väldigt duktig på att presentera den smartaste lösningen för att ta dem till deras nästa nivå. Och mitt namn är Simon Blanche och jag är en lösningsfokuserad lagspelare. Och idag ansvarar jag för marknadsföringen och interna projekt hos oss på Sales & Nomics. Och när vi stänger ner datorn för dagen här, så hoppas vi att ni har fått mer konkreta tips och tricks. Att ni har blivit inspirerade kring hur ni kan jobba mer onboarding och snabbt få era säljare just från nya och förvirrade till produktiva och lönsamma. Och jag tänkte att vi börjar med att presentera bara de punkterna som vi tänkte gå igenom. Så vi börjar med: vilka är vi på Sales & Nomics? Hur har vår resa sett ut tillsammans med Learnifier? Sen hoppar vi in i plattformen och ni får se hur vår kurs faktiskt är uppbyggd. Och vi avslutar med en summering och tips till dig som deltar. Och så efter det tar vi självklart frågor också. Men vi kommer sticka in med lite frågor under resans gång också. Så om vi börjar med Sales & Nomics. Vi brukar säga att företag kommer till oss för att accelerera sin försäljning, och vi möjliggör den smartaste lösningen. Vi vill vara en tillväxtpartner, eller som vi brukar säga, en one-stop-shop. Och när vi mer konkret tittar i vad det betyder, så är det att vi jobbar med rekrytering och onboarding av säljare. Vi jobbar med säljträning, vi jobbar med strategiutveckling och även affärsdrivande marknadsföring. Yes, att gå, precis som Rebecca inledde med, att gå ifrån ny och förvirrad till produktiv och lönsam. Jag tror det är en förflyttning som jag vågar påstå att alla som är inblandade i en rekrytering och onboardingprocess är intresserade av. Och det finns lite olika statistik på hur lång tid som den genomsnittliga säljaren stannar i sin roll. Och om vi arbetar med det breda spannet som spänner någonstans mellan 2 till 3 år, och vi sen lägger på den här faktan att det tar någonstans mellan 9 till 15 månader i snitt för en säljare att faktiskt prestera på och över sina målsättningar,
Det ger oss lite drygt året tillsammans med den här säljaren. Och samma sak här. Jag vågar påstå att det ligger i allas vårt intresse att vi vill göra den tiden så värdeskapande som möjligt och korta just tiden ifrån ny till produktiv. Och vägen för att lyckas både hitta rätt person, att driva en effektiv onboardingprocess, att få en befintlig säljorganisation att ta sitt nästa steg, återfinns i just våra affärsben som Simon var inne på här. Och då pratar vi rekrytering och onboarding, vi pratar strategiutveckling, säljträning och affärsdrivande marknadsföring. Och där har vi fångat då i vårat koncept fine-tuning. Och nej, det är inte så, vi har inte stavat fel. Det är inte fine-tuning det ska stå, utan fine-tuning. Och det här ringar in såväl, om man säger fine, utifrån att hitta en kandidat, som att identifiera en utmaning för att sen finjustera och optimera en verksamhet till nya nivåer. Och det vi tittar på här, den stora bilden, är en medarbetares resa ifrån start till slut. Där vi är övertygade om att rätt matchning, anpassad onboarding, kontinuerlig träning och coachning förlänger såväl anställningstiden som att den höjer produktiviteten. Och nu till alla er som är med har vi förberett en fråga. Och det är, vilken är din största utmaning när du onboardar nya säljare? Om du inte har säljare så är jag övertygad om att du har andra medarbetare som börjar då och då. Vad är din största utmaning då? Så gå till menti.com och så slår ni in koden som ni ser på skärmen här. 75 58 81 28. Så vi till att bli lite incheckade i onboarding-frågan här nu. Säkerställa att alla är i rätt mindset innan vi pratar vidare. Det ska bli spännande att se vad alla svarar. Ja, nu börjar det rulla in lite svar här. Härligt. Vi har tidsbrist, produktkunskap, våga släppa kontrollen. Ja, tid kommer upp igen här. Ja, och om man inte har just säljare att omborda så kanske man kan svara ändå vad generellt kring omborda medarbetare. Precis. Ja, nu händer det massor här. Men tiden verkar vara en stor del som folk har som sin största utmaning. Ja, här kommer andra upp. Förstå marknaden, förstå försäljning, struktur och tid. Tid känns som att det är väldigt återkommande. Verkligen. Verkligen. En fråga från Mikaela här. Kommer vi få se svaren? Ja, vi kan ta upp dem om ni är nyfikna. Jag tror att folk är nyfikna här. Då gör vi det. Då gör vi så här. Ja, men det trillar fortfarande in några svar. Jag tycker ni är de stora är de som folk har svarat, flest har svarat, eller hur? Just det. Precis, sen ser vi här också, jag ser struktur på några olika ställen. Bra. Ja. Nej, men, det känns som att flera av de här kommer vi på ett eller annat sätt också, åtminstone att toucha lite grann vid när vi pratar vidare här. Perfekt, då hoppar vi in i presentationen igen. Och börjar med vår resa tillsammans med Learnifier. Yes. Och vi börjar från början, utifrån redan innan vi startade Salesonomic som verksamhet och organisation. Och vi hade ju med oss och såg en utmaning kopplat till just onboarding. Själva arbetat med rekrytering och själva rekryterat säljare. Befunnit oss i situationer där vi båda drivit lyckade och misslyckade onboardingprocesser. Sett kunder lyckas superbra och de som gör ingenting.
Så att det var en tydlig del som vi ville skulle bli vårt erbjudande redan innan vi startade upp verksamheten. Och det som är bra att ha med sig här, eller viktigt att ha med sig när vi pratar just om boarding av säljare och lite unikt för den här yrkeskompetensen, det är just också att en säljares värde, den krassa sanningen kring en säljares värde, är att säljaren bidrar med ett värde först när man genererar nya fler affärer, alltså när man bidrar med intäkter. Och utav den anledningen så är det återigen superviktigt att vi vill korta den här startsträckan och startperioden så mycket som möjligt. Och återvänder vi då till våra egna erfarenheter och vår egen upplevelse av den generella onboardingprocessen. Jag tror att fler kan känna igen sig i den när vi pratar om att onboardingen bygger på presentation efter presentation framför PowerPoint. Att träffa, lära känna nya avdelningar, få veta hur de arbetar och vilka system de arbetar i. Att också få presenterat för sig hur man själv förväntas arbeta för att sen ta rygg på en kollega och lära sig ute på fält eller lära sig genom samlyssning. Och i grunden så är inte det här något fel alls. Och jag vågar påstå att det är alltid med gott uppsåt. Men frågan vi ställde oss, är det som mest effektivast? Och nej är svaret på den frågan. Men där satt vi egentligen nu. Vi hade gjort färdigt våra första rekryteringsuppdrag. Vi var igång med verksamheten och vi skulle ha våra första onboardingplaneringar. Och vi kände att vi har ett starkt erbjudande här nu med både rekryteringsaffären och stötta i onboardingprocessen. Och vad vi får till oss ifrån de här första planeringarna ifrån våra kunder är att vi är ganska nöjda med vår onboardingprocess. Vi känns bra, vi är stolta. Och självklart så rusar ju tankarna genom våra huvuden. Men har vi tänkt rätt? Har vi försökt lösa ett problem som inte finns? Så vi började ställa nyfikna följdfrågor utifrån. Men vad betyder då onboarding för er? Kan ni inte berätta lite mer? Hur tar den sig uttryck? Vad är det absolut viktigaste för att man ska ta sina första stapplande steg i säljrollen och in i säljorganisationen hos er? Men ganska snabbt så insåg vi då också att de satt med precis samma utmaningar som vi själva hade upplevt och som vi själva hade stött på där ute. Och när vi då pratar om att onboarda och att utbilda kontinuerligt utifrån ett fine-tuning-koncept, så är det en sak som är väldigt viktig att komma ihåg, och något vi människor generellt sett är ganska duktiga på, och det är att glömma. Nu ska vi inte fördjupa oss i glömska mer än nödvändigt, men är det några saker vi vet så är att repetition och träning är otroligt viktigt för att bygga nya vanor, nya beteenden och så att ta till sig ny kunskap. Och om vi nu försätter oss i situationen att vi är nya in på ett bolag, så tror jag ganska snabbt att vi kan inse att det är ganska mycket att lära sig. Det är nya system, det är ny kultur, värderingar, arbetssätt. Vi ska lära oss en ny säljprocess och en ny produkt eller lösning. Det är namn på nya kollegor och det är nya resvägar till jobbet och ha koll på vilka de bästa lunchställena är i närheten. Och när vi pratar om man säger länken till kunskap, så vill vi komma bort ifrån att källan till repetition, källan till träning är personberoende. Både utifrån att det är ganska kritiskt att ha allt för mycket information och kunskap personberoende om den här personen skulle försvinna av någon anledning. Men vad jag också tror på, för att återkomma till det ni själva tog upp i Menti här, tid. Vi sitter väldigt många väldigt uppbokade. Och är vi då den som sitter på den primära kunskapen, så kommer det vara svårt att driva en effektiv onboardingprocess, alternativt ett effektivt kunskapsutbyte. Så lösningen och effekten som vi i det här läget ville komma åt var det som kallas för just-in-time learning. Det vill säga kunskap som är tillgänglig när den behövs. Och för en säljares onboarding så innebär det här konkret möjlighet att kunna fördjupa sig i säljprocessen, om man säger relevanta delen av säljprocessen, när man faktiskt behöver kunskapen och i takt med att man jobbar igenom säljprocessen. Men självklart också att den här finns tillgänglig när man behöver återvända för att träna, för att repetera. Och det var också här vi insåg då att när vi pratar om boarding så tänker vi i olika teman.
och att de här temana också ska spegla kunskapsinhämtningen. Så vi pratar mycket om att lära, göra, leverera som tre teman under hela onboardingprocessen. Man börjar i just lärafasen, och den här fasen ska speglas av kunskapsaktiviteter. Och vi använder ordet aktiviteter på samma sätt som när vi pratar resultataktiviteter. Och på samma sätt som när vi pratar resultataktiviteter så bör det ställas en förväntan även på kunskapsaktiviteter. Men istället för att vi då springer och kravställer att ja, men nu vecka två så förväntas du boka 10 kundbesök, säger vi. Och inte allt för ovanligt så är det mål som är ganska orimliga att träffa när man är så pass ny i sin roll som man är. Men då tänker man lite undermedvetet, ja, men det gör ju våra högpresterare, och kan den här personen snabbt ta rygg på en högpresterare, ja, men då är vi snart uppe och snurrar. Men det vågar vi påstå att, så här, att ha tuffa, absolut, men görbara mål är superviktigt. Så att under lärarperioden så är det kravställt med kunskapsaktiviteter som över tid och i takt med att man har en progression i rollen och att man lär sig, så växlas också kunskap mot resultat. Om vi sen tar oss vidare in i våran planeringsfas, så finns det fler kloka tankar och insikter som både vi själva har och stött på där ute. Och till att börja med så handlar det om att vi ville inte försätta oss i en situation där vi behövde uppfinna hjulet på nytt varje gång vi satt med en kund. Och vi vet också att onboarding som begrepp och som i arbetssätt betyder väldigt mycket olika för företag där ute. Och man har kommit väldigt olika långt i den här frågan. För att göra det hela lite mer komplicerat så såg vi också vikten av att göra skillnad mellan företagsövergripande och rollspecifik onboarding. Och företagsövergripande, då pratar vi alltså det här värderingar, kultur. Medan rollspecifik så pratar vi väldigt mycket hands on. Vad ska jag göra? Vad har jag för verktyg för att göra? Vem ska jag sälja gentemot? Och så vidare. Vi ville effektivisera båda de här, men där vi såg att den företagsövergripande kan vi bidra med mycket insikter för förändring, medan den rollspecifika kan vi verkligen tillföra ett stort värde. Och vi ville då hitta en lösning som linjerar med just in time learning, och vi ville också hitta en lösning som vi nästintill kunde standardisera. Och standardisera, det kan vara ett farligt begrepp att slänga sig med i ett sånt här sammanhang när vi pratar sälj och säljorganisationer. Och jag tror att det är många som kan känna igen sig att säga, nej, men mitt erbjudande, vi är ganska unika sättet som vi säljer, eller vår säljprocess, den är ganska unik, eller vi har inte kunder som alla andra har. Och det är inte något som jag eller vi ifrågasätter. Men vad vi däremot tror på är att du junior som senior, oavsett om du arbetar 100% med nykundsförsäljning eller 100% med befintliga kunder, så arbetar du igenom samma säljprocess. Det kan vara så att du lägger olika vikt vid olika steg. Det kan vara så att ni internt har olika begrepp för olika steg. Men vi kommer börja på samma ställe och vi kommer avsluta på samma ställe. Och där bygger vår metodik på att vi lär ut tekniker och strukturer som ni fyller med ert innehåll. Det handlar alltså inte om en manusbaserad ABC-modell, och följer du det här så kommer du bli en superskicklig säljare, eller så löser det här alla era problem. Men det ger er tekniker och strukturer som ni fyller med era ord, med era kunder, med ert innehåll. Och lösningen på det här blev då att ta våra tankar in i Learnify som plattform. Och här kommer vi till den biten i vår resa som handlade om att, och precis det Otto sa, ta det här från en tanke till verklighet. Och när vi satte oss ner internt och funderade på var ska vi börja egentligen? Det finns så mycket funktioner i det här verktyget. Hur kan vi enklast komma igång? Och det vi ganska snabbt insåg var att vi har ju ett säljträningsprogram. Vi har Sales Acceleration Program som vi vet fungerar väldigt bra. Vi har fått superbra resultat hos kunderna. Vi får härlig feedback. Och vi har egentligen allt det här i broschyrer, det sköts fysiskt eller det är personberoende. Men det vi insåg också var att det går ju faktiskt att paketera det här på ett styggt sätt digitalt. Så istället för att vi som säljtränare står och förklarar hur ni ska göra i kundmötet eller
hur ni går tillväga när ni prospekterar eller så, så spelar vi istället in korta videos som introducerar ett begrepp för att ni sen ska få massor med frågor där ni fyller det med ert innehåll, era kunder, era specifika frågeställningar. Och när vi började prata om det här digitala programmet med våra kunder så insåg vi att det fanns ett superstort intresse för det här, vilket ledde till att vi i nästa steg behövde översätta alltihopa. Så att vi har först skapat det på svenska, hela säljprogrammet. Och våra kunder jobbar internationellt, då vill de ju såklart ha det på engelska också. Så då har vi i steg två översatt hela programmet, spelat in nya videos så att det verkligen ska passa alla våra kunder. Och när vi då har all vår säljträning digital, då kommer vi in på det som Otto har pratat väldigt mycket om här innan. Hur kan vi föra ihop det här med vår onboarding också? Och det är det som jag gillar att kalla för version 2.0 av programmet. Och här handlar det om att nu har vi våra tankar. Vi vet vad vi skulle vilja åstadkomma med en standardiserad och automatiserad process. Men det ska ändå fyllas med innehåll från våra kunder. Och hur kan vi då göra det här i Learnifier? Så då hade vi en workshop tillsammans med Learnifier. Vi hade med oss Otto. Vi hade med oss även andra kollegor som inte är här och presenterar idag. Och vi började bolla hur kan vi på bästa sätt skapa det här programmet. Och vi landade i att mycket av det som vi redan har i plattformen, det är superbra. Men vi behöver gifta ihop det med säljcheferna, med de nya säljarna så att de har sin mentor eller buddy på kontoret. Och vi landade i att en stor del av det kan vi göra genom Learnifier med automatiserade mejl. När vi har gjort klart allt det här, då landar vi i det som kanske många företag börjar med. Och det är den företagsspecifika onboardingen. Och vi har en preboarding för det. Och det är någonting som vi satte ihop väldigt fort. Det var så här, vi ställde oss filmade själva. Det är ingenting som behövde ta jättelång tid. Men där pratar vi snarare om Salesonomics, hur vi grundades, vad vi jobbar med, vilka våra kunder är och hela den biten. Men jag tror att det var väldigt bra att vi faktiskt avslutade med det och började med det som var säljspecifikt. Och nu har vi kommit fram till den delen där jag tänker att vi ska hoppa in i plattformen. Och så ska jag visa hur det faktiskt ser ut. Så vi gör så här. Här har vi Salesonomics del av Learnifiers plattform. Och inloggningssidan, det är inga konstigheter här. Vi har själva lagt in vår bild och det är inte svårare än att klicka på logga in. Har du inte ett konto redan så blir du ombedd att skapa ett lösenord direkt, så att det är inga konstigheter där. Här har vi de programmen som jag har pratat om. Vi har dels vår korta preboarding och även Sales Acceleration Program. Och det här är med den inkluderade onboardingen. Så vi klickar där och då kommer vi till kursöversikten. Och under beskrivningsdelen så har vi kort skrivit bara så att den som hoppar in i programmet vet ungefär vad de kan förvänta sig. Förutsatt att man inte har gjort någonting så klickar man på kursen och då hamnar man i första avsnittet som heter introduktion och du blir välkomnad till programmet. Just i det här så har vi Otto och vi har även Mattias som är säljtränare digitalt här. Och då hälsar de dig välkommen och i nästa steg så berättar de att nu kommer vi köra hela Sales Acceleration Program. Det är en säljprocess i 8 olika steg. Det är från att du tar reda på vilka kunder som du faktiskt vill bearbeta. Vilka är dina drömkunder? Hur gör du det? Hur kontaktar du dem? När du väl sitter i ditt möte, vad gör du då? Hur väcker du intresset? Och det är det jag tänker att vi ska ge oss på och provspela en video här. Så att ni kan se ungefär hur produktionen ser ut. Vilka frågor som ställs efteråt och så vidare. Så det här är i förstå-delen som handlar om att nu har du har redan bokat ditt möte. Du har redan fått in det. Du vet vilka kunder du vill jobba mot. Och nu sitter du i ditt kundmöte. Och du har redan gått igenom småpratet. Du har väckt intresset med det vi gillar att kalla för en killer fact. Och nu ska vi hoppa in i det avsnittet som heter syftet med mötet och agenda. Och då har vi byggt upp det på följande sätt. Vi har videon som jag har pratat om tidigare.
Sen är det så att alla gillar ju inte att titta på videos om och om och om igen. Så då har vi även plockat ut en viktig del och skrivit i textformat. Och så har vi även lagt till en övning här nere. Men vi testar och spelar en liten bit av videon här. Så får ni se till om det är så att ni inte hör någonting. Nu sitter vi där på kundmötet. Vi har tagit oss förbi småpratet där vi kaffemaskinen eller på väg till mötesrummet. Vi har levererat våran killer fact. Och spinner vi vidare på exemplet i att 8% av säljarna står för 80% av omsättningen. Så skulle ett tydligt syfte i det här fiktiva mötet vara att skapa en förskjutning i att kundens samtliga säljare ska lyckas leverera försäljning i världsklass. Vi stannar där. Om ni är nyfikna på att se mer av videon så kan vi säkert se till att ni får kolla i efterhand. Men vi tänker att vi speedar på här så att vi får extra tid för frågor. Men när du har sett klart hela videon så ser du att det står markerad klar här. Men det är också bara en av två delar som du behöver göra för att vara klar med den här aktiviteten. Och nästa del är den här övningen. Så vi öppnar upp den. Och då kommer ni till ett frågeformulär. Och då kan ni tänka er att ni sitter och ska genomföra ett kundmöte. Ni får gärna använda ett verkligt företag eller någon som ni faktiskt har bokat mötet med. Och då ska ni fundera innan ni ens träffar kunden. Vad är syftet med det här mötet? Och vad hoppas du att det här mötet ska leda till? Och då får du göra en planering här inför ditt möte. Vad är det för agenda du presenterar för kunden? Vad är det du skickar ut i ditt mejl innan? Vi kommer prata om det här och hur presenterar du det i sittande möte? Så när du har fyllt i alla de här frågorna och klickar på nästa här nere så skickar den in formuläret. Då är du alltså klar med den här första aktiviteten. Och jag tänkte att innan vi hoppar ur programmet igen, för jag vill gärna visa några av de här automatiserade mejlen som jag pratade om tidigare. Men innan jag hoppar ur plattformen, har vi fått in några frågor kopplat till upplägget här? Vi hade en fråga här från Jenny som min kollega Marie har svarat på här i chatten. Och det var, kan man ha nytta av detta även för befintlig personal? Eller fokuserar ni enbart på nyanställda? Det är en jättebra fråga och jag skulle säga att det enkla svaret är självklart kan ni använda det för befintliga. Det är att vi har sett att det finns ett extra värde när du kommer in som ny säljare och passa på och redan då få in ett nytt arbetssätt utifrån försäljningen. Otto, har du någonting att addera när du kommer till befintliga? Nej, men det är helt rätt där du säger och med tillägget det som jag pratade om tidigare här också att på ett enkelt sätt utifrån just-in-time-tänket att kunna ha det här materialet att också återvända till. Både att kunna titta över sina tidigare svar men också kunna återvända till den här typen utav klipp för att bli påmind för att fortsätta reflektera, fortsätta träna. Tack för det. Och sen har vi en fråga här från Mikaela. Ser ni några utmaningar med genomförande av utbildningen när den är digital? Eller hur följer ni upp att man faktiskt får förståelse för det de går igenom och lär sig? Det är också en jättebra fråga. Jag tror vi kommer komma till det när jag visar mejlen. För det är, precis som frågan lyder så är det är svårt att få folk att gå igenom en digital utbildning. Speciellt när det inte kommer påminnelser. Och det är därför som vi tror att det är viktigt. Mailboxen är ju någonstans där vi spenderar mycket av vår tid idag. Och det är därför som vi har valt att skicka påminnelser. Så att exempelvis i det här programmet så tänker vi att man ska hinna gå igenom hela Sales Acceleration Program på 8 veckor. Och då kommer du efter vecka 1 få ett automatiserat mail som påminner dig om att gå in och gå igenom det här. Och det är inte bara den deltagaren som får ett mejl, utan det är också chefen eller närmsta chefen eller en mentor eller en buddy som kan vara med och hjälpa till och påminna om att faktiskt gå in och titta på videos. Det är inte jättekul att sitta i ett möte sen med närmsta chefen och så får man sitta och liksom vrida på sig för att man inte riktigt har gjort det som förväntats. Eller hur?
Och sen har vi en fråga från Karin här. Är det någon, till exempel handledare, som granskar övningen som du visade där, Simon, och återkopplar? Är det cheferna i det här fallet då, med andra ord? Jag skulle säga att det är det enklaste sättet att återkoppla. Det finns ju du kan ju Learnify bättre än vad jag kan, men det finns jättebra rapporter. Så att det går att se fråga för fråga vad dina anställda har skrivit. Och under uppföljningsmöten så är det superbra läge att återkoppla på frågorna, skulle jag absolut säga. Tack för det. Och sen det kan vara värt att tillägga utan att djupdyka för mycket utifrån liksom ett strukturperspektiv. Men självklart så det här bygger ju också på ett samspel och ett ansvarstagande ifrån två håll. Det är lika viktigt att man som rekryterande chef eller ansvarig för den personen som onboardas tar, om man säger ett uppföljningsansvar, likväl som den som ska genomföra programmet, att man faktiskt gör det. Så att det heller att man, så att man inte landar in i att förväntan ligger enbart på en part. Bra, verkligen. Och en fråga från Martin här. Hur ser ni på svårigheten att attrahera gamla uvar i sälj att gå på ett sådant här program? Säljare som ofta ser sig som kompletta. Tittar vi på så här, att få, självklart så kan det vara en tröskel och en puckel. Det vågar jag påstå, oavsett vilken typ av utbildningsinsats som vi pratar om. När det är så att man sitter med mycket erfarenhet. Ibland så har man med all rätt, man är superduktig och skicklig i sin roll. Och ibland så har man en föreställning om att man kanske är skickligare än vad man är. Men oavsett vad så är ju en person, en säljare med mycket erfarenhet har ju generellt sett ännu större effekt utav den här typen av, alltså ny kunskap. Du har mer krokar att hänga nya tekniker, strukturer på. Du har mer erfarenheter att kunna ställa gentemot och jämföra. Så absolut, för att svara på frågan, absolut att det kan vara utmanande att komma igång med ett nytt utbildningsprogram oavsett format. Men när man väl har kommit igång med det så vågar jag påstå att någon som har mycket erfarenhet har ofta ännu mer ut av en utbildningsinsats. Tack Otto. Visst är det så att ni inte bara ombordar och utbildar nya säljare, utan ni kan också gå in i företag och träna befintlig säljkår, eller hur? MR, precis. Och det är ju utifrån upplägg både fysiskt, hybrid och mer eller mindre helt digitalt genom Learnify. Och det bygger, om man säger, på samma grundtanke som den videon och den här strukturen som Simon har visat i verktyget just nu. Och här trillar in frågor. Fredrik frågar, eller säger, snyggt. Vad tycker ni är rimlig nivå gällande att lära en ny person från att aldrig sålt till att leverera till företagets resultat? Jag tänker i procent. Jag skulle nog behöva, för att vara lite jobbig, men behöva ett förtydligande på frågan så jag vet vad jag ska svara på. Jag förstår nog kanske inte riktigt. Nej, du får jättegärna bara förtydliga där i chatten, Fredrik. Om du har möjlighet så kan vi försöka besvara den. Så länge så kan vi ta Kurts fråga här. Hur har ni gjort den praktiska produktionen av era avsnitt? Egna resurser? Frågetecken. Superbra och högst relevant fråga. Vi har tagit hjälp med just de här videoserna. Så att det är egentligen ett produktionsbolag som heter Bluebird Film som har hjälpt till. Och det är egentligen en halvdagsproduktion. De kommer med allt material, fixar ljus, uppsättning, filmar på vårt kontor och sköter all efterbehandling. Så att jag, när jag har suttit i Learnify så har jag haft färdiga videoklipp. Och materialet runt om är det som jag har skapat från våra broschyrer och tidigare material. Men för att svara på frågan, vi har köpt in hjälp med videoproduktionen. Men som tilläggas bör kanske också då utifrån den interna preboarding-uppsättningen som vi gjort. Den har vi ju filmat själva. Just det. Så man kan blanda lite high quality production med intern produktion. Absolut. Absolut. Någonting som kommer avrunda och avsluta lite grann. Men när det kommer till onboarding i stort. Så det viktigaste är att göra någonting.
och börja att göra. Så jag skulle säga att hellre en skakig filmad hemmavideo eller på, men en selfie än att inte göra någonting alls och invänta ett produktionsbolag som kommer till er. Det låter bra. Better done than perfect många gånger. Absolut. Simon, visst hade du lite mer här att visa? Du ville visa oss lite automation på tal om det här med att få kunskap till att bli beteenden. Mm. Hur har du jobbat med det? Mm, precis. Så vi hoppar in i presentationen igen här. Så tänker jag att det här är det första som jag vill visa. Och det är en ytterligare uppgift förutom den övningen som vi har sett inne i Learnifier. Och det är att när du har sett de här första avsnitten kopplat till inledningen av ett kundmöte, då vill vi passa på och uppmana till ytterligare träning just i det tillfället. Så om vi tittar här så har jag skickat det här till mig själv. Så det står: hej Simon, du har nu sett några avsnitt kopplat till inledningen av ett kundmöte. Och så har jag fått en uppgift för den här veckan. Och då ska jag boka ett möte med någon av mina kollegor och använda tiden till att träna på inledningen av ett möte. Så jag ska helt enkelt ha ett rollspel. Jag är säljare och min kollega är kund. Så det är ett sätt som vi fortsätter att liksom få folk att bli påminda om att Sales Acceleration Program är faktiskt här i bakgrunden, även om du inte har varit inne i plattformen. Och det andra sättet är en veckosummering. Så det här är vecka 3. Det var en av de här videorna, syftet med mötet och agenda som vi var inne och kikade på lite kort. Men det här är någonting som skickas ut varje vecka under 8 veckor. Och det här får alltså deltagaren. Och det sista är det som skickas till chefen. Nu har jag skickat det här till mig själv och det är därför det står participant first name. Egentligen så står det ju den deltagaren som har gått igenom programmet. Så säg att jag är ny säljare, Otto är min chef. Då kommer Otto få ett mejl med: hej Otto, nu bör Simon ha gjort klart tredjedelen av programmet. Och det som är intressant här är den här delen i mitten. Här ger vi förslag på punkter att diskutera under nästa one-to-one-möte med den här nya medarbetaren. Så då blir det hela tiden högst relevant istället för en fråga som: ja, men hur känns det? Hur går det? Ja, nu är vi inne på vecka 3. Så har du väldigt konkreta frågor att diskutera kring kopplat till det den här medarbetaren har gjort i Learnify-plattformen. Så det var de tre som jag tänkte att jag skulle addera. Och anledningen till att de är i presentationen här istället för i Learnifier är egentligen bara för att då måste jag hoppa in i admin-vyn. Och så att vi inte råkar visa några kontaktuppgifter eller så till några av våra deltagare, så har jag valt att klippa ut de här. Jag har skickat mejlen till mig själv och lagt in dem i presentationen. Snyggt. Och här på slutet, nu dundrar in frågor här i chatten. Det är jättekul. Om vi inte hinner svara på alla här så lovar vi att återkomma så länge vi vet vem det är som ställer frågan, vilket vi gör. Men här avslutningsvis så har väl ni lite tips och lite best practice så, som ni kan dela med er. Ja, men precis. Det finns supermycket att prata om när det kommer till hela onboardingprocessen i stort. Men lite medskick som vi vill göra, det är att det kommer krävas en tidsinvestering när vi pratar om att bygga en onboardingprocess. Oavsett om det är med papper och penna eller om det är smidigt som med plattformen Learnifier. Men det viktiga där vi var inne på, bättre att göra någonting. Det är lite som träning. Att bättre den träningen som blir av är bra. Så att börja någonstans och inte förvänta sig att det blir perfekt direkt är ett viktigt medskick vi vill göra. Och se onboarding som en levande process. Det är inte ett arbete och ett projekt ni gör här och nu som kommer att förbli så. Det händer mycket där ute på marknaden, på era respektive marknader stort. Och där behöver också onboardingprocessen i någon mån vara anpassad till det som händer. Någonting som vi också vill skicka med och som vi pratar med både våra kunder och många företag med där ute. Det är att redan nu sätta er ner om ni sitter i den typen av roll och planera för säljstyrkan 2023. Rekrytering och onboarding är ingen quick fix. Vi verkar, jag vågar påstå också, oavsett kompetensområde så verkar vi just nu på en ganska stekhet marknad där rekryteringsprocesserna tar lite längre tid än vad de
då brukar göra inom situationstecken. Och vi vet också då att onboardingprocessen, det kommer inte vara efter en månad som vi har någon som levererar över våra förväntningar. Utan vi behöver räkna det här över tid. Och det handlar snarare om att det är dags nu att planera för hur många produktiva säljare ni vill ha upp och snurra när vi börjar kliva in mot 2023. Och hela den här processen handlar om att ge förutsättningar för att lyckas. Och lite som vi var inne på tidigare, så det här är en, på samma sätt som att en anställning är en tvåvägsrelation. Det handlar om att en rekryterande chef för en organisation ska matchas med rätt individ och rätt individ med rätt organisation. Det är först då vi kan ge varandra förutsättningar att lyckas och leverera i det här fallet ett positivt säljresultat. Och för det så krävs en strukturerad plan. Det är lätt att man fastnar i det här, att man hinner inte tiden som vi har pratat om flera gånger här tidigare. Det prioriteras ned, eller man tänker just den här tanken att ja, men man hakar på någon kollega eller en duktig högpresterare som ni har i säljorganisationen idag. Men gör jobbet och tänk till, sätt en plan kring det här. Och vårt starkaste råd, om vi ska skicka med ett tydligt tips härifrån när ni ska börja sätta er och planera sälj onboarding, det är att göra skillnad på den företagsövergripande och den rollspecifika. För den ena vågar jag påstå att ni har väldigt mycket kloka, goda tankar kring. Där handlar det mer om, när vi pratar om den företagsövergripande, där handlar det snarare om att börja prioritera vilken information är viktigast att leverera när under onboardingprocessen. Det vi ser att många företag där ute kämpar lite grann med, det är just att sätta en bra, tydlig, skarp plan för hur ska man lära sig sin roll. Och hur kan vi dela upp de här inlärningsmomenten på ett effektivt sätt. Och värdet som ni kommer få ut av att göra den här insatsen, det är att ni kommer få fler säljare som snabbare går ifrån nya och förvirrade till produktiva och lönsamma. Och insatsen i stort, det finns mängder med forskning och det finns mängder med statistik på det här. Men det är några, många procentsatser pekar på samma saker. Och att en strukturerad onboardingprocess leder till att en medarbetare uppnår full produktivitet 34% snabbare. Och jag har sagt det flera gånger medan jag har pratat här nu, men jag vågar påstå att alla som är inblandade i en rekrytering och onboardingprocess är superintresserade av att nå full produktivitet 34% snabbare. Stort tack för att ni har suttit och lyssnat på oss. Vi ser fram emot lite fler frågor här innan vi avrundar. Om inte annat så får ni jättegärna connecta med oss. Skicka ett mejl, slå en signal om ni vill prata rekrytering, onboarding. Om det finns frågor som ni inte har fått svar på under sittningen här idag. Så återigen, stort tack ifrån oss. Tack så jättemycket Simon och Otto. Här bara rullar det in frågor i chatten. Härligt. Om vi hinner med kanske en av de här lite snabbt. Vi ska se vilken vi ska ta. Sen får vi svara lite i efterhand här, tänker jag. En fråga är ju faktiskt det material som ni har visat upp här för Salesonomics interna bruk. Går det att ta del av det och i så fall hur? Det är väl egentligen att prata mer och se vad man kan göra där för den egna säljkåren tillsammans med er. Precis, det stämmer. Och där pratar vi gärna vidare. Sen så kan vi, om vi ska tipsa om liksom lite generella råd och tankar kopplat till onboarding i stort, så har vi också en onboarding guide som man når via vår hemsida som man kan ladda ner. Där delar av det vi har pratat om idag också finns. Härligt. Och connecta om ni vill här med Simon och Otto på LinkedIn. Ni får såklart även connecta med mig eller andra på Learnifier. Vi har börjat närma oss 9:45. Jag tackar både er Simon och Otto, men också ni som har varit med oss och lyssnat. Hoppas ni har fått mer ett och annat guldkorn och något tips här och var. Och som vi alltid säger här på Learnifier så
May the learning be with you och hoppas vi ses snart igen. Tack så mycket Otto och Simon och alla som lyssnat.